Hej! Välkommen till kanalen Var redo! Idag så ska jag prata lite grann om ett speciellt kokkärl, nämligen kokkärl modell 55. Om inte du har hört talas om det så är inte det så konstigt, därför att det är ganska ovanligt. Och det var något som inte riktigt fick fäste i Försvarsmakten, utan det var på försök. Och därav heter det FM55, försöksmodell 55. Och det ser ut så här. Vid slutet av andra världskriget så var huvuddelen av svenska armén hästanspänd, det vill säga dragen av häst. Och fordon var i huvudsak av civil typ. Och det fanns hästar vid jägarförbanden fram till 1966. Och den svenska försvarsmakten, eller krigsmakten som det hette på den tiden, hade ju de här två kokkärlen då. Det här är kokkärl modell 40 rostfritt och det här är kokkärl modell 40 aluminium, även kallat modell 44. Och det här är ju en känd design från mitten av 1800-talet, så såg de i princip ut så här. Ganska höga. Och det är för att den här stammar från en dricksflaska. Så tanken med de här kärlen var ju från början, inte just de där kärlen, men ursprunget till designen, att man ska då kunna hämta vatten i dem på ett bra sätt. Så att det är som en liten hink helt enkelt. Och ifrån slutet av första världskriget och in på andra världskriget och synnerhet då 50-talet så fick ju soldaterna i huvudsak sin mat via koken, alltså trossen. Och det innebar att man inte behövde ha egentligen ett sånt här kokkärl som var gjort för att laga mat över öppen eld. För den här djupare delen på kokkärl modell 40, den är ju synnerligen lämplig för att koka soppa eller mycket vätska över öppen eld. För att även om det kokar ganska häftigt så rinner det inte över. Så det här kärlet är gjort för att användas över öppen eld i första hand då. Men det gick ju också utmärkt att hämta mat vid trossen i de här kärlen. Och det var ju så jag gjorde när jag gjorde lumpen. Vi hade ju de här bland annat och jägarkök då. Under 1950-talet så fanns det 700 000 man som man skulle utrusta. Så när man då väljer någonting nytt så väljer man med omsorg, kan jag tänka mig. Och det är inte så att man skaffar någon typ av ny utrustning utan att det är väl genomtänkt och prövat. I början av 1950-talet så uppmärksammades strategiska kärnvapen och stridsgas som en reell hotbild. Men atomvapenhotet bedömdes inte beröra arméförbandens strid. Så kokkärl försöksmodell 55 togs fram i mitten på 50-talet. Och det här var ju ett kokkärl som var bättre anpassat för utspisning vid koktrossen jämfört då med modell 40. Och det är grundare och sen är det också stapelbart. Och det här lösa handtaget här i, det gick också att använda för att hålla i locket då, eller som är den flata tallriken. Och det går att kombinera här med besticken och förlänga handtaget lite grann. En fördel med den här försöksmodell 55, det är att den tar lite mindre plats i packningen. Så att på så sätt så är det ju bra. Plus att det är stapelbart, så vill man skicka en stridsparskamrat till exempel, så kunde de ta med sig flera stycken sådana här kokkärl och trava dem på varandra. Och kroken här hakar man i här, så fäller man upp den här haspen så kroken kan kroka i här så att säga. Och det här kokkärlet är ju i första hand tänkt för utspisning, men det går ju att använda över öppen eld, för det är utav rostfritt och det är ganska tjockt gods i det faktiskt. Men framförallt är det som så att
När man nu på 50-talet för det mesta äter direkt ifrån koket så använder man ju inte sitt kokkärl över öppen eld. Och då blir det allt viktigare att man kan diska rent kokkärlet ordentligt. Därför att den här har ju fått smeknamnet snuskburken, och det är just därför att de var svår att göra rent längst ner eftersom det är ganska djupt och sådär. Så att antagligen så var det så att man började uppmärksamma det här problemet när man inte har kokkärlet över öppen eld längre. För då dör ju bakterierna i mellanvarven. Så har man bara ett sånt här utspisningskärl som det här användes för då sen slutet på första världskriget och inte använder över öppen eld så ofta, så ökar ju risken att man blir magsjuk om man inte kan göra rent kokkärlet ordentligt. Så det här då som är betydligt grundare är också lättare att diska. Så det var en klar fördel. Plus att det var då enklare att för någon att bära flera stycken sådana här. För det var tydligen någonting som man tänkte på då. Men 1954 så hade arméledningen blivit varse att atomvapenhotet var inte bara strategiskt utan också taktiskt. Vilket innebar att man kunde alltså skjuta mindre atomvapenladdningar ifrån kanon till exempel. Innan så har ju då atombomber varit strategiska. Det vill säga att de har för det första varit väldigt dyra att tillverka, så att man ödslar inte en atombomb på en brigad till exempel eller en bataljon. Så därför så tyckte man inte att atomvapen påverkade arméns krigföring någon nämnvärt. Men med då mindre och billigare atomvapen så blev det ett rejält hot emot förbanden. Och lösningen på atomvapnens enorma kraft, det var ju en ökad utspridning av förbanden. Både i strid men också i förläggning. Men med en ökad utspridning så kom ju också nya utmaningar. Hur skulle man samla förbandet för anfall, försvar eller något så grundläggande som utspisning? Så varför antog man inte den här försöksmodellen då? Om jag utgår ifrån min egna 40 års erfarenhet av kokkärl och kokkärlmodell 40. Rent spontant så är det här ganska tungt. Och dessutom det lösa handtaget i, det gör inte saken bättre. Det är en grej man kan slarva bort. Det är som sagt, det tar ju mindre plats. På så sätt så är det bra. Men sen var det ju så här också att man insåg det att med taktiska kärnvapen så fanns ju risken att koket kanske blir utslaget eller att man kommer ifrån sitt förband. Och då ökar ju sannolikheten att man kommer att behöva tillreda sin mat själv. För man hade ju då nödproviant med sig. Och för minst ett dygn. Men jag tror att man insåg det att även om det här har sina fördelar så var det inte det man sökte. Utan man behövde ha ett kokkärl som var anpassat för dåtidens hotbild. Och det var att man kunde komma ifrån sitt förband. Och eftersom det var ganska långt, det kunde vara flera kilometer till kokgruppen. Så att soldaterna var tvungna att kunna tillreda mat själva. Och kanske då utan att göra upp eldar överallt då. Så att det var ju så man kom fram till att behålla kokkärlmodell 40. Så tog man fram det här enmansköket istället. Det här tog sig fram i slutet på 50-talet. Så det är bara ett par år efter de här försöken. Kort och gott kan man säga det att kokkärlmodell 40, det var faktiskt en väldigt bra design som användes i 80 år inom Försvarsmakten. Det är lång tid. Lite samtida utrustning 1955. Då använder man fortfarande den här vattenflaska modell 39 som är aluminium.
Man hade ju det här besticksättet. Kåsan fanns. Och man hade den här. Termos modell 40. Och sen så hade man också fältuniform modell 39. De såg ut så här. Och det var alltså under den här tiden som man började utveckla Kochar modell 40 och skulle ha en efterföljare. Och det var då man testade den här försöksmodellen, modell 55. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar nedanför. Har du ett sånt här FM55? Skriv gärna. Eller har du till och med använt ett sånt? Får du jättegärna skriva och berätta om dina erfarenheter, alltså om du har använt det i krigsmakten. Och prenumerera gärna på kanalen. Och dela videon med dina kompisar. Ha det bra. Hej!